Jag tycker vi ska börja med att prata om, vi kan säga så här, den här veckan har varit väldigt händelserik tycker jag. Ja, verkligen. Verkligen. Det har skett otroligt mycket framförallt på personfronten vad det gäller politiker och politiken. Och då är det till exempel då att Miljöpartiet har haft två stora avhopp. Precis. Mikael Waltersson och Maria Wetterstrand. Och fått en ny ekonomisk politisk talesperson på köpet. Precis. Men det som jag tycker, ja nej, det är kanske inte mest intressant, alltså, men oavsett. Annie Lööf blir den nya centerledaren. Precis. Det här blir ju spännande. Det här blir väldigt spännande. Det är ju, ja, ska man kalla det en svängning för centern? Ja, det är det jag tänkte att vi skulle diskutera lite här i början här. Alltså, Annie är ju en höger-centerpartist. Det måste man ju säga. Ja, det kan man definitivt säga. Frågan, det är intressant det här nu. Dels, okej, men vi kan nästan säga att det här är en svängning åt höger. Ja. Frågan är, kommer centern att tjäna på detta? Ja, det är frågan. Annie, alltså när man pratar om henne, så om man ska vara lite elak, så säger man ju att det är Stureplan-centern som tar över nu. Och det är ju frågan hur mycket de tjänar på det egentligen. Och alltså centern har ju ändå haft en lång tradition av att vara ett bondeparti helt enkelt. Mm. Och det har de ju kommit ifrån de senaste åren, men faktum kvarstår att nu kommer de få en ung kvinna som partiledare, som är ganska höger, som är mer fokuserad kanske på storstadsfrågorna än landsbygdsfrågorna. Och ja, de har ju inget att förlora egentligen, om man säger så. De tappar ju redan. Alltså, det man skulle kunna invända mot det här resonemanget, det är ju att hon har sånt stort stöd. Ja. Men jag tror ändå någonstans att den som säger så, den lurar ändå sig själv, eftersom det är väldigt ofta stor skillnad på en röstarbas och de som faktiskt är aktiva i politiken. Ja. Det är inte alls säkert så att de som röstar på Centerpartiet faktiskt också ser då Annie som den här nya stora ledaren. Då. Samtidigt får man ju säga om Annie att hon är, även om hon inte kanske är deras den profil, alltså den politiska profil, hon kanske inte har den politiska profil som deras väljare efterfrågar, så är hon ju ändå en otroligt skicklig politiker, måste jag säga. Mm. Hon framstod väldigt sympatisk. Ja, jag såg någon debatt i riksdagen här om veckan när hon debatterade mot SD, jag tror att det var Jonny Skalin, riksdagsledamot. Precis. Och hon var otroligt skicklig och verkligen, utan att bli otrevlig, så liksom var hon väldigt bra på att visa att den här killen har fel då. Ja, men hon är ju väldigt kompetent. Jag tror att förra mandatperioden så var hon väl yngst i riksdagen också. Hon var väl yngst när hon kom in i riksdagen. Hon var 23 då, tror jag, när hon kom in. Jag är ganska säker på. Jag är inte helt säker på siffran. Ja, men, och hon har ju bevisat att hon verkligen kan hantera, ja, kanske med undantag för FRA-frågan då, så kan hon ju hantera politiken väldigt bra. Och nu har hon lyckats få nominationen också. Så att hon är ju duktig. Inget tvivel. Summa summarum, jag tror, trots att hon framstår väldigt sympatisk och så, och riktigt, riktigt så här bra politiker, så där, jag tror inte att hon är den typen av person som lockar Centerns gamla väljare. Så här. Nej. Och, nej, jag tror helt enkelt att det kan faktiskt gå ännu sämre, förhoppningsvis. Ja, men det jag tror att man ska tänka på här också, det är att även om hon förlorar Centerns gamla väljare, så tror jag att många nyliberaler gillar henne och kommer kanske föredra Centern. Jag tror, nu är jag inte helt säker på det här, men Liberati, det här galna liberala partiet som leddes av Alexander Bard. Tydligen så de hade några stora avhopp här om veckorna. Och då... Vänta, pratar du om Liberaldemokraterna nu? Nej, Liberaldemokraterna. Precis, förlåt. För Liberaldemokraterna, det, ja, det man det blandar ihop innan, dem precis, hela tiden. Ja, precis. Liberaldemokraterna. Precis. De hade massa avhopp. Jaha. Två personer från typ partistyrelsen, deras partistyrelse. När de precis höll på att bli ett parti. För att, och det här är nu rykten, jag måste bara säga det. Men det sägs att Alexander Bard ska ha sagt först att de skulle bli ett parti. Men sen så skulle de nu, på senaste tiden, så har han sagt att de ska invänta att bli ett parti
och se om Annie blir partiledare. För om Annie blir partiledare, då har de en riktig nyliberal, jag vet inte vad de kallar henne, men då har de en person med de rätta åsikterna på rätt plats. Och då ska de fokusera på Centerpartiet. Det är vad jag har hört i alla fall. Det är vad jag har läst på bloggar. Så att de kan ju vinna nytt stöd från oväntat håll, så att säga. Mm. Frågan är, kommer de kunna sno väljare från Miljöpartiet? Eller var kommer de sno dem ifrån? Folkpartiet eller, ja. Mm. Ja, jag tror lite Folkpartiet. Möjligtvis lite moderat. Nej, men Folkpartiet tror jag. Mm. Folk som inte gillar batongliberalismen i Folkpartiet kanske tycker att Centern är ett mer modernt liberalt alternativ. Sen, så sen kommer vi visa på lite andra uppgifter om att de kanske inte är det. Ja, men, ja, precis. Men jag tror inte att de kommer ta så mycket väljare från Miljöpartiet. Just för att Miljöpartiet har... Alltså, alla hänvisar till det hela tiden. Jag har inte sett siffrorna själv, men vad jag har hört så sa 70% som röstade 72, på som röstade på Miljöpartiet i valet 2010 att de identifierade sig som vänster. Just det. Så jag tror inte att Centerpartiet är ett alternativ där. Men folk som är mer åt högerhållet och gillar miljö kommer säkert alltså mycket av politik handlar ju om karisma idag. Och ja, Annie är en karismatisk person. Jag tänkte att jag kommer precis komma in på det. Med risk för att låta lite cynisk och så här. Det finns många väljare som kanske nästan lite oavsett parti attraheras av den här unga storstadskvinnan typ som politisk ledare. Mm. Och där finns ju alltid en risk liksom att Miljöpartiet kan tappa väljare till Centern på grund av att Annie blir... Den är nog inte jättestor, tror jag. Men det finns definitivt som möjlighet, tror jag. Men... Ja, jag tror inte det skulle... Ja, jag vet inte om det är så många som skulle vara det. Nej. Absolut så finns det en sån chans, men jag tror inte det är någon stor risk. Liksom. Jag tror inte det kan bli något väljarras på grund av det från vår sida. Nej, men absolut så har du en poäng. Men jag tror att det främsta skälet är nog att man är i sådana fall att man inte gillar vänstern helt enkelt och tycker att Miljöpartiet lerar sig för mycket med vänstern. Men ska vi gå vidare och prata mer om Annie nu? Jag måste nästan göra det. Vi har pratat om Annie jättemycket. Vi har pratat jättemycket om Annie. Och jag bara slänger ut en fråga till er här direkt. Papperslösa flyktingar ska få fri vård. Tycker ni det här är ett mycket bra förslag, ganska bra förslag, ganska dåligt förslag, mycket dåligt förslag eller har ni ingen åsikt? Ja, mycket bra förslag. Mm. Precis. Annie tycker att det här är ett ganska dåligt förslag med motiveringen alla som befinner sig i Sverige ska ha rätt till akut sjukvård och barn ska ha rätt till vård. Men frivård är helt befängt. De har ju inte rätt att befinna sig i Sverige. Enligt Valpil då. Vad kan man säga om det här? Är det här värdigt en framtida partiledare? Det är lite märkligt eftersom Centerpartiet är väldigt positiva till att införa vård för papperslösa på samma villkor som alla andra som befinner sig i Sverige. Så, eller bor i Sverige. Och därför så är det ju ganska underligt att den åsikten finns. Men däremot så rent sakpolitiskt så kommer det väl inte påverka någonting eftersom Miljöpartiet har en överenskommelse med Alliansen om att införa vård för papperslösa. Så det kommer ju att bli verklighet oavsett vad ni tycker. Mm. Och ganska märkligt för någon som ändå uttalar sig som en liberal att inte bry sig om mänskliga rättigheter utan istället fråga sig vilka rättigheter har svenska medborgare och tycker att icke-svenska medborgare ska inte ha rätt till vård. Mycket märkligt perspektiv från en liberal. Ja, vi har pratat ganska mycket om huruvida vilken typ av liberal politisk inriktning hon är. Och jag har svängt mig lite med ordet nyliberal. Men jag vet inte riktigt om man ska våga säga det. Men det är ju definitivt, vi kan ju definitivt säga att det är lite mer höger än kanske Centern i allmänhet. Att hon är lite, och det har hon väl sagt själv också, att hon är lite till höger om mittenfåran. Men det är ju alltså, överlag mycket till höger. Ja, och det har ju varit en hel del nyheter om det i veckan liksom, om att hon är egentligen mer moderat än centerpartist och så vidare. Mm.
bland annat så har hon ju också det här med att hon tycker att, eller hon vill bygga ut kärnkraften i Sverige. Det går ju också i skarp kontrast till liksom vad själva partiet annars tycker. Men vad tror ni? Tror ni att Annie är rätt person för Centern? Tror ni att hon kan vända den trenden som pågår just nu? Alltså Centerpartiet har ju ett vägval att göra som man i princip nu har valt väg i. Att antingen så går man till höger om Moderaterna, fokuserar mer på företagsamhet, sänkt skatt, den typen av liksom klassiska högerfrågor som Annie har profilerat sig i. Eller så skulle man mer gå tillbaks till en mer mittenorienterad politik, det som Anna-Karin Hatt har förespråkat. Så att jag tror att båda vägarna är möjliga för Centerpartiet. Och nu har man valt väg. Kan det inte vara så att Centerpartiet tjänar på det här då? Alltså jag tror, jag tänker på så här, att vi har ett Moderaterna som går åt mitten och kanske tvingar ut Centern då på kanten till höger. Men att liksom gamla moderater som inte känner sig bekväma med det här kanske går till Centerpartiet då, eller att man lyckas nå från Folkpartiet eller så vidare. Jag tror att det är precis som man tänker. Men det är ju, ja. det är ett chansspel med tanke på hur mycket väljare det finns ute på landsbygden som inte längre känner sig hemma i Centerpartiet. Mm. Och som det förmodligen ligger närmare till hans och gå till Socialdemokraterna än att gå till Moderaterna. Vad tror Maria? Jag tror att det som kanske är avgörande är om de lyckas. De har varit väldigt dåliga på att få inflytande för sin politik och har tvingats pudla ganska mycket de senaste åren eller i hela allianssamarbetet. Så oavsett om de har ju egentligen påbörjat den här resan mot att bli mer höger än Moderaterna under ganska lång tid. Men det som gjort att de har kanske misslyckats är just för att de inte har fått igenom någonting. Och jag är inte helt säker på om Annie kan bryta den trenden. För det, jag tror det är ganska svårt att bygga upp ett förtroende med nya personer som kommer in och liknande. Mm. Så att, egentligen så tror jag att även om på något sätt båda vägarna är möjliga för Centern, så tror jag att det är ganska, ser ganska mörkt ut oavsett vilken väg de tar. Mm. Ja, jag sa det förut också att de har ju inte så mycket att förlora om man säger så. De är ju redan på nervägen liksom. Så att nu, alltså i och med det här valet som är kanske, kan man se som ganska extremt på grund av deras historia med så här, att de har ganska mycket, att de har haft ganska mycket landsbygdsväljare och sådär, så är det ju ganska extremt. Och det kan man väl se som, ja, det är väl ett sista försök kan man säga. Eller det kanske är lite elakt att säga förresten. Nej. Men det är väl en satsning liksom. Det är en satsning på att man ska locka en helt annan typ av väljare. Kanske folkpartister som har blivit trötta på Björklunds batongliberalism och... Nu tycker jag att vi ska avrunda det här med Annie, känner jag. Vi har pratat en sista fråga bara. Vilken statsrådspost tror ni att hon försöker nå på sig? Eller kommer hon göra det? Och vilket i så fall? Miljöminister? Ja. Närings... Alltså hon är, Annie Johansson, eller Annie Lööf, har ju mig veteligen aldrig profilerat sig i den typen av frågor. Miljöfrågor. Så att det är ändå en post som kräver en hel del förtroende. Mm. Vilket ändå Andreas Karlsson hade innan han blev miljöminister, så hade han ett ganska stort patos i de här frågorna och var ganska vettig. Men förlåt, vad sa jag? Andreas Carlgren. Lika klippa bort det, eller inte. Andreas Carlgren. Nej, men han var ju ganska vettig innan han blev miljöminister, men tvingades kompromissa bort det. Och den typen av cred som han hade innan har ju inte riktigt Annie Lööf. Nu kommer folk knappt ihåg vad han heter. Annie Lööf, Annie Johansson, Andreas. Ja, det är knepigt här med centerpartister, deras namn. Ja, men det betyder ingenting, så det är därför man... Nej, precis.